Ja, idag är det skogsfredag igen. Det är den 14 oktober och det är podd nummer 135 tror jag. Är det inte så, Fredrik? Du står bredvid mig här idag. Ja. Vi är på samma ställe. Vi är på samma mick. Ja, precis. Det är riktigt kul. Det är kul. Är du på korvar nu på förmiddagen? Ja, det är så när man är ute i skogen och jagar och inte får något. Då får man grilla korv istället. Ja, ja. Där tycker jag vi börjar. För du är i jaktmode. Ja, det kanske man kan säga. Du och Bernhard? Ja, jag är med min yngste son när vi är ute på lite rådjursjakt. Så vi har börjat dagen att sitta på pass runt några gärden här. Och sen ska vi väl försöka jaga lite. Vi är hundlösa idag, dreverlösa. Så vi får jaga med lite tryckjakt och sånt där. Ja. Men det är bra, fungera. Kan vi lämna svetshandskar hemma i alla fall? Ja, kanske gör det. Det är inte man har drevet med. Ja, nej, men så tar ni ut mig som ja. Är totalt oinvigd i det här gebitet. Jag tänkte att du skulle följa med nu och testa lite. Bli biten. Inte av en drevet då, men... Ja. Ja, så är det. Nej, men det är väldigt skönt att komma ut och det är ju en fin dag idag. Det är... Mellan allt regnande så är det faktiskt lite solsken och lugnt och stilla. Ja, precis. Lite dimmigt på morgonen så där som det ska vara i oktober. Ja, men nu är det väldigt fint. Ja. Väldigt, väldigt fint. Och så det blir lite tur idag för igår regnade. Ja, jag gjorde det. Och imorgon ska det regna mycket. Okej, okay, ja men då är det mindre tur för ni skulle vara här imorgon också. Va? Ja, men det går bra det också. Det är bara att klä sig. Eller? Nej, men det är ju mycket diskussioner om jakt och mycket om viltstammar och viltskador och sådär. Vad då... Vi har pratat mycket om det här just med rådjurnas betydelse för viltskadorna. Mm. Här där vi är nu, då, vi är ju i södra Värmland ut efter ja, Vänerlandskapet kan man säga. På marker som gränsar mot bolagsmark här och där skjuts ju älgstammen ganska hårt. Och det märks ju här också att det är ju väldigt lite älg nu mot vad det har varit. Alltså, det var extremt mycket i början, mitten på 80-talet men sen har det minskat successivt men nu är det väldigt dåligt då. Ja. Men det är, väl, är det inte så att i det här fallet stora då, de har väl insett det ekonomiska värdet i och i princip inte ha någon älgstam alls? Ja, i alla fall en väldigt låg älgstam. Ja. Det finns väl ett värde att ha en älgstam också givetvis. Jo, naturligtvis. Men alltså, de har ett väldigt hårt fokus på att hålla ner älgstammen. Ja, för att bibehålla och utöka tillväxten, säger jag då. Ja, för att klara föryngringar och annat. Och det är väl... Ja, men den beteskadorna är ju ett problem. Men jag tror att det är också väldigt ensidigt att bara sikta in sig på älgen, om man nu får använda ett jaktuttryck. Jo, men det var du som skrev en tråd om det för något år sedan, va? Ja. Att älgen får kläskott för det mesta, men det kan finnas en mindre med klövar som kan vara med. Ja, men det är ju det. Och det är ju också så att det är ju en växande population av hjort i stora delar av landet tillsammans med en väldigt hög rådjurstam bitvis också. Då. Så är ju betestrycket väldigt hårt på det de äter. Och det är ju delvis samma mat som älgen behöver också. Och då hänvisas ju älgen högre upp i kronskiktet för att äta talltoppar och annat. Ja, precis. Det är inte bra. Så jag tror att det hade varit välgörande och haft lite hårdare tryck på rådjursjakten då. Ja. Hårdare tryck än vi lyckas åstadkomma än så länge då. Ja, precis. Nej, men så pratade vi lite innan på den här. Vi pratade om räven också där då. Just för rådjurens skull, va? Precis. Det är ju fortfarande rätt mycket jakt efter räv. Och du tittar på avskjutningssiffror att det skjuts ganska många. Hälften så många för rådjur eller något. Det var länge sedan, så det vet jag. Jag kommer inte ihåg. Men visst var det så. Det skjuts nog en hel del. Ja. Och ska man vara lite krass och säga att det kanske skulle vara en välgärning och fridlysa även i några år för att få ner rådjurspopulationen. Då. Men risken är väl att det drar med sig en del andra vilt eller andra arter också som räven går hårt ut. Det är ofta det som framhålls i alla fall, att man skjuter räv för att rädda skogsfågor och annat vilt. Och det är... Ägg, marodörer. Ja, ja. Gillar ägg. Ägg och kycklingar och allting så. Jo, nej, så är det nog. Ja, nej, men annars är det en annan liten sån här halvkul grej just för att det är den tiden på året som det är. Ja. Jag hade börjat skriva lite på det fast det var så länge sedan så jag var tvungen att söka här nu i morse. Ja. Men vet du varför löven blir gula på hösten? Ja, det har jag nog läst någonstans, men jag kan inget bra svar på det. Så det är på hela lyssnen på. Nej, jag tänkte det kan vara lite kul. För jag hade skrivit lite om det, jag hade delvis lite fel, så det var nog en jädra röt att jag inte la upp det. Nej, men för klassiken är ju att
träden styrs ju av solljus och dygnsrytm. Ja. Ja, det är inte kyla och det är inte så där, utan det är enbart ljus och dygnets längd. Mm. Ljus och tid. Mm. Och vid ett givet tillfälle så tas klorofyllet bort helt enkelt. Mm. Och klorofyllet är grönt. Oh. Och det som återstår då är någonting som man inte kommer ihåg namnet på, men som är gult eller rött. Mm. Och det är för att skydda träden mot för mycket solljus, och finns det här ämnet i. Så därför så blir det så då. Ja, för vissa träd, men vissa trädslag blir ju inte gula. Tar du ar till exempel, de tappar ju gröna löv. Och ja, ask gör det också då. Men det var väldigt intressant att du sa det, för det var där jag hade fel nämligen. Okej. Okay. Nu läser jag bara rätt ur här, för det var en ganska intressant artikel att hitta. Det är alltså så att klorofyllet är det som ger gröna löv. Ja. Det är alla överens om. Ja. Men anledningen till att de blir gula, det handlar om att träden, alltså lövträden då, vill återanvända kvävet som finns i löven. Just det. Och då suger de ur klorofyllet. Ja. Och använder sig av kvävet. Men arden tar sitt kväve från annat håll, så den har inte det behovet. Ja. Släpper den, det är en gödslar av rang. Då. Den har ju sina druvor i, ja, i rötterna. Och då bidrar du med kvävenedfall. Lokalt kvävenedfall under varje år. Precis. Ja. Ja, men det är ju intressant. Ja, det är jätteintressant. Och det som var ännu mer intressant, det var ju att det är inte... Det är inte kylan eller klimatet som gör att man inte kan odla, ja, i vårat fall kan vi ta valnötter och sånt där, va? Ja, okay. Det är inte kylan. Nej. Utan det är att de träden, tar man upp dem hit, så är det dygnsrytmen och solen. Okay. Det är lite grann som sydförflyttning av granar. Man flyttar ut barrträdslagen åt fel håll, så stämmer inte liksom klockan överens. Nej, då börjar slutar eller börjar växa fel tidpunkt. Då. Ja. Ja. Spännande. Det ser man. Men det är en fin tid. Jag märker det... när jag åkte upp hit nu, när man kollar ut gärdeskanter och sånt, det är ju sprudlar ju av färg. Otroligt fina färger då. Och det har vi ju, vi hade ju en väldigt intressant upplevelse om det när vi var i Nordamerika. Vi var i New England-området där. Ja, där hade man ju hel liksom turism säsong baserad på höstfärger i princip. Mm. Folk kommer ifrån, har de just, det är mycket folk som bor i närheten där, New York och Boston och stora städer, men som åkte ut på landsbygden på hösten bara för att åka och se på höstfärgerna, bara lövskog och sån, leaf peeping. Ja, precis. Och det genererar ju massor med hotellnätter och matportioner och annat. Och sån. Mm. Men det gissar jag att lönnen var en stor bidragande orsak. Ja, jag kan tro det. Det var ju gott om det. Men ja, aspen går inte av för att hacka det här heller. Nej. I Sverige. Den är tjusig. Definitivt inte. Ja, ja, det är spännande. Tillväxten avslutas. Och sakteliga. Ja, men så är det. Nu är det några få månader som, ja, vi lever på den här tillväxten. Och tillväxt har vi pratat mycket om i podden. Ja, vi har gjort det. Och det är ju inte sista gången heller, tror jag. För nu läste jag igår en liten rapport, eller ska kallas för en sammanfattning från SLU, att man har tagit sig an och tittat på den här tillväxtminskningen som har uppmärksammats av Naturvårdsverket då, och försöker hitta orsaker och verkan till det, ett antal forskare. Ja. Det var intressant faktiskt. Och där skriver de att de tycker sig se tendenser att tillväxten ökar 2019 och 2020. Mm. Men det finns inte, så vitt jag har sett, något som är belagt i några siffror. Nej, du bedrev forskning på sådana årsringar. Ja. Vad var din kontenta? Nej, men när jag tittar här, eller forskning, jämför, men alltså kontentan i Göta, och det är väl, deras analys var ju också att tillväxtminskningen var ju Götaland, framförallt gran i Götaland är ju det som har tappat, och det är väl min uppfattning också att det tappar sugen efter 2018 då. Ja. Men det jag uppfattade, tyckte jag, när jag bara årsringar här, var ju att 2019 var ju sämre än 18. Mm. Sen kanske har kommit igång igen då. Ja, för 2020 var bättre än 19 i alla fall. Ja, det var det. Ja. Definitivt. Då. Men 19 var riktigt. Det var ett missväxtår. Ja. Ur granperspektiv. Visst. Jag borrade lite tallar samtidigt. Det syntes ingen skillnad överhuvudtaget. Det var precis en växt. Mm. Det var påtagligt. Och de granarna jag borrade, så var ju alla så exakt likadana ut. Det var inte så att det var några som växte och några som inte växte, utan alla var exakt likadana. Mm. 2018 ganska dåligt. 2019 katastrof. Mm. Och 2020 lite bättre. Mm. Ja, men det stärker kanske tesen om rotsystemen. Ja. Tallen går ju djupare. Ja.
Så det kanske är så. Ja, jag tittar enkelt. Nu på morgonen när man går igenom lite typ 40-50 årig granskog här, så ser man att en del av de granarna börjar växa rejält nu på toppskotten. Mm. Men en del är fortfarande liksom, har inte kommit igång riktigt. Nej. De har fått mer barr och är grönare, men det är inte liksom fullt drag då. Nej. Så det är klart att nu är vi framme på 2021, har vi 19, 20, 21, 2, 3 år tappade höjdtillväxt. Alltså det påverkar ju rätt mycket. Definitivt. Jo, och det är ju som vi sagt, det är viktigt ur många aspekter att belysa det här. Ja. Och det är ju ganska intressant, för jag har fått en del inlagor på att vi pratar tillväxt i podden. Jag tycker det är faktiskt kul. Ja. För det känns som att det är med bland det viktigaste vi kan göra. Det är ju liksom att vara som en liten femåring och typ fråga och komma med bonateorier och sånt där. För det är ju då vi kommer framåt. Ja. Jag tycker det är jättebra. Ja. Nej, det var ju någon som jag såg på Twitter som konstaterade att vi hade uppmärksammat det här som Naturvårdsverket gjorde nu. Hade vi uppmärksammat i maj eller när det var i år då. Ja. Tillväxten minskade när vi såg skogsdatan. Ja, men vi var ju långt ifrån ensamma. Ja. Jag menar, vem som helst som hade beträtt en skog. Ja. Och med lite skogskunskap såg ju det här komma. Ja, det såg ju för hemskt ut alltså. Så det... Nej, men så rent... Ja... Kontentan av det här, det är väl att vi ska nog ha lite mer, lite mindre gran och mer utav andra träslag. Kanske framförallt tall och björk då. Ja. För att blanda ut det lite. Det är ju något som hjälper till med viltfodret också. För det är klart att granskogen ger ju inte mycket foder under att blåbärsriset minskar och sådär. Men har man tallskog så får man ju mycket bärris. Ja, visst. Och har man björk så kan man ju få mycket växtlighet under. Väldigt bra exempel där vi står nu, va? Ja. Är det inte det? Jo, men det är det. Här är ganska mycket tall i en och annan gran. Lite torr mark, bergbundet. Ja, och björk. Här var typisk vänerlandskap. Lätt föryngrat. Ja, är alla träd här samma ålder? För det här är din brors skog. Så... Ja, ja, men jag skulle tro det. Jag vet inte vad det kan vara. 50-årigt någonting. 50 plus 60 kanske. Någonting. Stort hål med barkborrehål bakom oss här. Mm. Smockfullt med planter som kommer ur tall och gran. Och här har vi ytterligare en tes, att vi kan ju se några björkar som faktiskt jag skulle nog vilja säga att det är så att de har ju högre volym än vissa granar. Ja. Och de hänger ju med höjden. Gör de ju också. Ja. I det här området så är ju björken definitivt en underskattad. Och tittar du idag med timmerpris, alltså listpriser på björk, visst massa priser stiger. Men om säg att du hade ett björkbestånd på några hektar idag och lägger ut en rotpost på det med timmer och massa ved av björk. Oj, oj, oj. Då får du bättre betalt än för granvirke, tänker jag. Ja, ja. Det är ju... Snacka om guld. Guldvärde på det just nu. Ja. Definitivt. Det är bara att ta fram sågen. Ja, men så är det kanske. Men det där är en fråga vi följer, för det har varit lite tyst om det nu någon vecka, i alla fall ur min aspekt att se på det. Men den pucken släpper vi inte. Just energi, ved, brännved alltså, och allting det här, det är ju väldigt intressant. Jag har diskuterat det för några poddar sedan, just med priserna, att de sticker. Och man ser det på de här auktionssajterna. Vi har ju till exempel Klara Vik som är med och annonserar hos oss. Att vi har lagt ut... Vedmaskiner. Ja, vedmaskiner ligger i där. Och det är ju... De sticker ju... Ja, har ni en vedmaskin stående i logen som inte ni använder, så kan ni göra en rejäl hacka där nu. Ja, ja men definitivt. Det är ju... Och det är ju det som är så kul med det här. Eller kul, jag vet inte vad man ska säga. Det är fascinerande, ska man säga då. För gå tillbaka 10 år. Då var det ju bojsänken. Ja. Du kunde inte sälja dem. Nej, visst. Men nu är det ju... Men det är ju inte bara för privat ved heller. Jag pratade lite grann med värmeverk. Försöker att ta reda på lite hur deras situation ser ut på bränslesidan då. Mm. Och det är ju rätt intressant också. De säger att det har ju... Alltså värmeverken har varit ganska mån om att ha långa avtal och säkra upp sitt flöde med bränsle då. Oavsett vad det är, om det är grot eller flis eller bark eller energived då. Men nu ser de att det är lite tuffare. De har fortfarande avtal, men de har hårda prisförhandlingar och de tecknar några nya avtal nu sedan de korta och väldigt flexibla prissättningen. Men de säger, de jag pratar med säger att spånet är borta ifrån energimixen. Det får de inte tag i till rimliga priser. Det är helt omöjligt. Mm. Grot är också svårt att få tag i. Grotflis. Mm. Skogsflis. Utan det är energived och bark
i den mån det sågas då, att de får bark från sågverken. Ja. Och barken, man säger att priset på de olika bränslesorterna har blivit ganska lika, ifrån att barken har varit ganska billig jämfört med energived och kanske grot, och så betalar de lika mycket per megawattimme för bark idag som de gör för andra sortiment. Jag gissar att det beror lite på att du har, jag kan ha fel, men då får någon stoppa mig i så fall, men att det är väldigt mycket mer aska och sånt kommer ur barken. Ja, ja, och det är ju blött bränsle, det är ju liksom... Ja. Så, men de är moderna värmeverkningar, de eldar ju rätt, så de ska ju inte ha torrt bränsle och de ska ju inte vara jätte, för de blandar ju ofta olika fraktioner så att de ska få rätt fukthalt då. Mm. Men de tar ju tillvara på den värmen som går åt för att få upp vattnet ur skorstenen, om man säger så. Den tar de, återvinner de ju i processen, så att de har ju väldigt hög verkningsgrad då. Men det är ju en intressant energimarknad, och det syns ju på massaprishöjningar nu som kommer, prishöjningar på massaved då. Och bränsle. Södra höjden nu ganska rejält på energiveden. Ja. Jo, nej, men det kommer. Ja. Och troligtvis, så det har vi skrivit om senast nu i veckan. Mm. Att tittar man, om man liksom följer vad slutpriserna är nu, så ska det ju upp otroligt mycket mer. Ja. Det är ju ingen snack om saken. Ja. Jag tror vi räknar på... Nu får du rätta mig om jag var fel, Torbjörn, men jag gjorde en lite enklare uträkning just vad förädlingsvärdet och råvarukostnaden, vad den har varit och vad den är idag. Och den har ju gått ner väldigt mycket eftersom inte virkespriserna ute i skogsägarna har höjts. Samtidigt som färdigprodukten, oavsett om energi eller massa, så har ju den höjts mycket då. Ja, precis. Så där var vi ju, massan var det vi tittade på, avsalumassa. Mm. Och där tittar man, skulle man ligga som det var under kanske ett normalår, typ 2015, 16, 17 eller någonting där, så skulle barrmassaveden betinga ett pris på 1200 kronor fubben idag. Ja, för att motsvara lika stora andel av färdvarupriset som det var då. Ja, och det är skäligt, kan jag tycka. Ja, varför inte? Absolut, och det är så viktigt att vi har med oss detta, att vi diskuterar det, att vi inte släpper frågan, för annars så kommer vi kommer inte framåt med den här frågan. Nej. Det är därför vi har med det varje vecka i princip, just med virkepriser. För det är så lätt att tycka, och nu har de gjort lite prishöjningar, så nu är det ganska bra. Men visst, man höjde lite, södra höjde priset, men du är fortfarande dåligt betalt på många ställen, och det är fortfarande inte extremt höga priser. Så det är ju liksom, nej, i relation till färdigvarupriserna, så är det ju, det finns mer utrymme någonstans, va? Ja, definitivt. Ja. Och det såg vi ju nu gick ju Metsä ut och gjorde en omvänd vinstvarning i veckan, va? Ja. Finska Metsä, så de estimerar väl att göra någonstans runt 5 miljarder i vinst på ett kvartal. Mm. Och allting kommer från just nu då, från massan. Ja. Så det, ja, vi får se. Och det kommer ju smittas av. Jag tror nästa vecka nu så börjar de väl med Q3-rapporterna, tror jag. Nästa eller nästa gång så kommer det. Och det ska vi följa. Ja. Ja, främst så skulle jag väl säga att SCA då, är ju en bra jämförelse med just Metsä. Mm. Och de är ju börsnoterade, så de måste ju släppa på alltihop. Sen så är Södra väldigt bra med det också. Mm. För jag tror inte de behöver egentligen, men de släpper ju också rigida rapporter. Redovisning. Så. Och Södra och SCA är ju inte helt olika. De har ju sågverksamhet och stor massaverksamhet båda två. Ja, absolut. Så det ska bli väldigt intressant att se. Ja. Och sen så vad som händer sen nu då? För ska vi titta på lite marknad, så tycker jag också är ganska intressant. Det kommer inflationssiffror idag som jag personligen tycker att de var, eller under veckan kom de, förlåt. Mm. Jag personligen tycker inte att de är svåra att hantera alls. En 10% i KPIF-ökning blev det väl inte, SCB var 9,7. Ja. Och alla som har varit i en mataffär skriver ju under på detta. Ja. Det är inget som är förvånad. Nej, men jag tycker ändå att tar de här Dagens Industri och sådana som ska bevaka den ekonomiska marknaden ur ett ekonomiskt perspektiv, så är det liksom, de drar på med de stora orden. Ja. Det rusar och det är kaos, och nu måste Ingves... sänka räntan. Ja, och det är liksom... Ja, jag tycker det är lite, det är värt att nämna, tycker jag, för det känns som att det är ju två världar. Ja. Och de är inte förankrade i verkligheten, det man läser. Nej. Jag tycker att det är väldigt konstigt. Men, men fokuset är ju ett annat. Fokuset är ju liksom hur det påverkade kapitalet och påverkade börsen och påverkade liksom
För det är klart att inflation är ju något negativt. Det är inte något bra. Samtidigt så förstår man vart det kommer ifrån. Och sen så är det ju också så att kommer man ett år framåt så kommer man ju jämföra det årets priser med priserna vi har nu. Ja, ja, visst. Och då planar det ut sen då. Visst, förhoppningsvis. Men, ja. Nej, men det är ju samma med räntan. Liksom att räntan går upp, ja, men det är ju inte så konstigt. Om räntan har varit på 0% eller minusränta, det är ju inget normalt tillstånd. Det är inte något sund tillstånd i en normal ekonomi. Nej, det är det ju inte. Men det har varit så lång tid så många är vana att man ska inte betala mer än 1,5% ränta i ett huslån. Liksom. Och går det upp till 3% så måste man kunna klara det. Eller 4. Jag menar, det måste ju bankens stresstest ha funnits med när man har lånat pengarna någonstans också. Ja, ja, tycker visst, man. Visst. Men det finns ju många, vi ska komma ihåg att det är många som är hårt drabbade av prisökningen som inte har så mycket utrymme heller. Då. Ja, herregud. Och så tar jag Bregott-paket för snart 70 kronor. Ja. Det är liksom... äter med andakt. Det, ja, det börjar suga i alltså. Man får sluta smöra på bägge sidorna. Låt båda höllerna. Ja, nej. Skämt åsido. Nej, men jag tycker det är viktigt. Det blir lite som, jag tycker det blir lite som det här när vi pratar om virkespriserna. Mm. Att man kan se... när man läser om journalistik på det ekonomiska området just nu så verkar allting gå ut på liksom att Ingves är dum för att han höjer räntan. Ja. För vi måste sänka räntan för att få igång börsen. Ja. Men jag tycker det är... Eller möjligtvis att han har höjt räntan för sent, han borde höjt det tidigare så inte inflationen har stuckit iväg så mycket då. Ja. Men vi måste ju få bukt med det här. Vi är ju liksom snart 11 miljoner som får rejält höjda priser på el, på bensin, på diesel, på mat, på allting. Ja. Och det jag undrar över, det är ju, nu är det ingen på Dagens Industri som lyssnar på den här podden, Nisa, men jag var tvungen att gå in och kolla på deras sajt, vart de håller till. Ja. Och de är ju nära den här DN-skrapan på Kungsholmen i Stockholm. Ja. Och tittar man då där de sitter så kan man nästan förstå att det kan bli lite som en filterbubbla. För de har allt. De har ju gym, de har egna fik, de har egna restauranger. De har liksom allt. Så, ja, gissningsvis, de som håller sig där inne, de kan ju hamna i en bubbla. Ja, kanske är så. Och dessutom arbetsgivaren betalar för allt det här. Ja. Då är det klart att ingen märker någonting. Nej. Då är ju börsen viktigast. Ja. Eller hur? Ja, ja. Så jag tycker att det där är viktigt alltså. Och kanske, ja. Ja, jag tycker det. Vi får se om någon som säger emot. Troligtvis inte, men det är ju, ja, jag var tvungen att få ur det med. Vi brukar ju bli uppmärksammade om vi har felaktiga åsikter. Ja. Men om vi går på något världsligt. Ja, absolut, det kan vi göra. Du har lagt ut en motorsågstest. Ja, precis, äntligen. Något helt annat än virkespriser eller tillväxtsiffror eller annat. Men... ja, absolut. Eller vi kan bara säga en sak, att skogsägarna har inte bidrat till inflationen, då, för man har inte höjt priserna speciellt mycket på virket. Nej, precis. Så kan man säga då. Tillbaka till motorsågen. Men det försvinner någon annanstans istället. Ja, nej, men det kan vara värt att läsa om man är lite intresserad av batterisågar. Vi har ju testat Stihls nya proffsvariant av batterisåg som heter MSA 300. Mm. Den som Stihl sa då, när vi fick låna den, att den ska motsvara en proffsåg i 50 kubiksklassen, alltså 550 från Husqvarna eller MS-261 från Stihl, kapacitet. Ja. Och det testar ju vi. Ja. Och jag kan väl avslöja lite att avrakarns, den hänger med där. Ja. Ja, det är faktiskt fascinerande. Det är ju en såg som har samma skärkapacitet och arbetsförmåga som en riktig proffsåg i den storleksklassen. Definitivt. Och vi sätter den i händerna på vår professionella sågtestare, eller han jobbar ju professionellt i skogen, ja. Lars-Erik. Så han hade ju nog aldrig kört batterisåg innan, tror jag. Nej. Så jag tror du sa att han luftryckte i snöret ett par gånger. Ja, jag tog inte med det på videon. Jag tyckte att det kanske var lite... Det synkade inte riktigt. Men det var väldigt kul att se han de första gångerna liksom, för mellan varven, alltså eftersom det inte lät så fort han släppte gasen, så var han ju nere och kände efter snöret varenda gång. Banans makt är stor. Ja, den är riktigt stor alltså. Ja. Så han testade i både vanlig konventionell skogshuggning, lite halvgrova träd. Ja. Och även vi tog ner, jag var med och filmade, han tog ner en jättestor lind.
Ja. Som tyvärr då, den skulle väl ha stått kvar. Den stod ju på en sommarstugetomt, men ett åskoväder ryckte upp den. Okay. Så den, de hade väl höjt gräsmattan med någon decimeter. Ja. Så den stod lite osäkert, om man säger så då. Så den tog han ner och... Det syns på videon när han kapar, det är rejäla grejer. När han kapar ner den där i bitar. Den är rejäla grejer. Ja. Så, nej, jag tycker faktiskt det är spännande. Det, sen så tycker jag också att det är väldigt spännande att göra ekonomiska kalkyler på det här. Ja, du räknar lite på lite livscykel. Ja. Precis. Kalkyler. Ja, nej, men det blir ju att man måste ta anamma olika perspektiv. Ja, för sågen är dyr, alltså såg och batteri i engångsinköpet kostar ju pengar. Definitivt. Ska du ha så du motsvarar en sån här proffsåg i 50 kubiksklassen, då måste du initialt köpa batterier och laddare för sig mellan 30 och 40 000. Ja. Det är så. Men då har du ju köpt all bensin för all framtid. För flera år. Ja, inom situationstecken bensin. Ja. Och trots att elen har gått upp så är det ju försumbart, skulle jag vilja säga, elpris, just vad det kostar att ladda de här batterierna. Du räknar lite på dagskostnaden, på bränsle och på... Ja, månad då, va? Ja, månadskostnaden kanske var. Jag tog ett exempel med att man jobbar som skogshuggare och man kör 6 tankar per dag ungefär i snitt. Mm. Så på en månad då så får du ju en månadskostnad med batterierna då, om du räknar avskrivning på dryga 1000-lappen. Mm. Och köper du Aspen till en 261 till exempel och 26 tankar per dag, så blir det ju en bit över 2000. Mm. Så du halverar kostnaden egentligen då. Bränslekostnaden. Ja. Och det är klart, det är inte att förakta. Nej, och det som är viktigt att ta med i det här tycker jag också, det som är riktigt intressant, det är ju att man får ta med att det är ju tvåtaktsmotorer med, ursäkta uttrycket, men bedrövlig verkningsgrad på. Ja. Så det är ju runt 10% av det man stoppar in i en bensinsåg som faktiskt blir energi ut i kedjan. Mm. Och det är viktigt att ha med, för annars så är det så lätt att tro att det går i en halv liter och det är ju 9 kilowatt i en liter bensin och så vidare och så vidare. Men det är så otroligt dålig verkningsgrad. Och så jämför med en batteri då, som har elmotorn, som har en ganska så, eller jag skulle vilja säga brutalt bra verkningsgrad, oftast över 90%. Ja. Då blir det är ju där skillnaden sitter. Så, men vi är väl igång med diskussionerna, så vi ska försöka länka in den tråden, för det är ju en vattendelare. Ja, ska vi sammanfatta det så? Det kan man nog säga, för det är ju första om man har en såg som går in i det segmentet egentligen, på ett batterisåg. Ja. Vi har ju testat lite olika sågar som funkar bra till lätta jobb. Mm. Och det är ju trevliga verktyg att använda under rätt förutsättningar. Men det här är ju något annat. Ja, det är någonting annat. Den går in definitivt i ett proffssegment då. Ja. Och ska nog förhoppningsvis kunna hålla och köra oss med. Så det blir spännande att se. Ja, sen så tänkte jag på dynamiken. Just om du tar batteri kontra bensin, så har vi ju haft ett ständig vattendelare. Med vi har ett läger som gillar batterier. Och så har vi ett läger som inte gillar batterier. Och de lägren är ganska så långt ifrån varandra. Ja, det är de. Och de är ganska stabila. Ja, absolut. Över tid också. Det är inte så att någon ändrar sig. Nej, och vi säger absolut inte att vi dissar någon av lägerna. Utan vi uppmärksammar att det finns. Ja. Och det är ganska intressant att veta om då. Ja, just. Nej, men man ser det ur olika perspektivet klart. Men helt klart är ju att det finns ju... Alltså det är ju ganska få som jobbar med motorsåg och hugg- och slutavverkning idag. Det är sköts som mest av maskiner, en storskalig avverkning. Mm. Men det finns rätt mycket entreprenörer som jobbar med motorsågar som verktyg i större eller mindre omfattning. En del ganska mycket faktiskt. Ja. Det är mycket park och gröna ytor och det är kantzoner och ledningar och mycket sånt. Och visst. Många företag som använder mycket sågar, och för dem så tror jag att de kan ju räkna. Plus att det påverkar deras image som företagen, de är tätortsnära kanske också. Ja, men vi märkte ju då när jag var ute och filmade den där linden, så var vi ju sommarstugområde. Mm. Så det blir obligatoriskt med 4-5 gubbar då, som kommer direkt och ska övervaka. Det är bara gubbarna som kommer. Ja, konstigt nog. Men det de unisont sa, det var ju liksom att de tyckte ju, de visste kanske inte så mycket, men gud vad tyst den var. Det är ingen bensinare det här, va? Ja. Nej, det är ingen bensinare. Vi är på att testa den här.
oj, oj, oj. Ja, men den går ju riktigt bra. Ja. Ja. Så ja. Det är ju lite, det är ju rätt bra. Det, men det finns en artikel, det finns en video faktiskt också. Så det är en ganska grundlig utförd test. Ja, det är det. Så det går att gå in och kolla där på, både på Fredrik och Lars-Erik. Nu ser inte jag tiden. Nej, 5 sekunder. Oj. Trevlig här, hör ni. Trevlig här.